Jävla skåfull. Hallå. Går det alls? Men den har hår. Ja, nej. Ja. Allvar. Då begynner jag också. Karol. Fy fan. Du skickar ju namn nå. Hej, det är mig. Ja, hej. Jag tror jag är med nå. Elisa och Rebecka. Jasså. Jag skulle bara önska att den... Nej då, bara tulla. Jag kan faktiskt inte ta telefonen akkurat nu, men du kan lägga in en besked så kan jag ringa dig upp igen när jag kan. Bii! Nej då. Jag tränger det här. Jag syns det är så vanskligt när du inte är här länge. Men jag ska pröva. Jag glad dig. Så. Felix, vad grejer vi? Grejer vi? Ja. Grejer vi det att ge fan. Och jag är vad jag vill. Och vem jag vill. När jag vill. Är fitte gratis här i byn eller? Är det det som är grejen? Alltså, där jag kommer från så må man faktiskt jobba lite för maten. Kom igen, vad var nästa steg i den lilla rutinen där? Ah. Ja, nej, du ser till bruna huset där. I första etage, vindet till höger. Mm-hmm. Där bor du. Oh, you clever motherfucker! Och business is booming, eller? Åh, ja, ass. För det mesta femstjärnorna som anmälde sig i sängen min, ja. Ja. Nej, men kom igen, då. Jag följde att jag hade lagt märke till en chick som så det vi så bodde där. Jag kommer från Oslo, jag blir det. Står i mitt liv. Om jag kanske inte är perfekt, men vem fan är det då? Jag skulle önska jag kunde ta allt veck och göra ting bättre och kanske inte klarar det. Men jag ska slåss med din sida med glädje hvis det betyder att du inte ger dig. Jag klarar inte detta alene. Jag älskar dig, Sofian. Jag vet inte vad jag hade varit utan dig. Tack. Nej. Fan. Aron.